made it. We are a house of Atreides. There is no call we do not answer. There is no faith that we betray. The Emperor asks us to bring peace to Arrakis. House Atreides accepts! Ni alla kommer se hur mitt liv kommer ändras. De som är bredvid mig kommer aldrig vilja vända. Alla de som taggar kommer ångra att de lämnar för miljoner på mitt konto kommer väldigt snart anlända. Jag har börjat inse all magi som finns i pennan. Texterna för heta mackar tror de kommer brännas. Hade ingen motivation så jag stoppar bara hemma. Men jag motiverade mig själv, mitt öde ska bestämmas. Nu jag ska vända hela skiten upp och ner. Och jag kommer aldrig sluta, även när jag är klar. Jag har varit nollad alldeles för länge. Men jag orkar inte längre leva livet som jag levt någon mer. Nu har jag börjat kriga till toppen. Mediterar, mentaliteten börjar byggas upp från kroppen. Jag ska till level 100, sluta punda mannen. Jag svär, det är impossible att någonsin sätta stopp för mig. Nu de undrar hur man beundrar. Alla måste lära sig att hålla sig lugna. Man jag vill inte vara kvar och bara flumma. Utan upp på jakten och skällen är som hundar. Kommer ha sedlar, stashat i puntar. Leker livets lekar, kommer aldrig blunda. Det jag går fram och tillbaka som en gunga. Men nu måste jag leva mitt liv till 100. Alla måste börja tänka, annars kommer mänskligheten att sänkas. Jag var under vatten men nära på att dränka. Ska ta mig upp till toppen utan några länkar. Nej, kommer inte kunna leva här i min värld. Jag måste börja inse, bara se och lära. Om man gör som jag gör, om man gör det så stört. Man smakar motståndet för dem är det kört. Ni alla kommer se hur mitt liv kommer ändras. De som är bredvid mig kommer aldrig vilja vända. Alla de som taggar kommer ångra att de lämnar för miljoner på mitt konto kommer väldigt snart anlända. Jag har börjat inse all magi som finns i pennan. Texterna för heta mackar tror de kommer brännas. Att ingen motivation så jag softar bara hemma. Men jag motiverade mig själv, mitt öde ska bestämmas. Nu jag ska vända hela skiten upp och ner. Och jag kommer aldrig sluta, även när jag är klar. Jag har varit nollad alldeles för länge. Men jag orkar inte längre leva livet som jag levt någon mer. Nu har jag börjat kriga till toppen. Mediterar, mentaliteten börjar byggas upp som kroppen. Jag ska till level 100, sluta punda mannen. Jag svär, det är impossible att någonsin sätta stopp för mig. Alla kommer se hur mitt liv kommer ändras. De som är bredvid mig kommer aldrig vilja vända. Alla de som taggar kommer ångra att de lämnar för miljoner på mitt konto kommer väldigt snart anlända. Ni alla kommer se hur mitt